För mig som bor i södra delen av landet så är bäverjakt något lite exotiskt och något som man inte upplever varje år. Så när Martin Rogne bjöd in mig och Oliver till en bäverjakt tillsammans med Butte Eriksson uppe i Klarälven under några dagar i maj så var jag inte sen att tacka ja. Det jag gillar med bäverjakt är att den ofta är väldigt fridfull och man ges chansen att uppleva naturen på våren ur ett jaktligt perspektiv. Det är inte så många andra jaktformer att praktisera under denna tiden. Vi har lagt upp jakten så att vi kommer att drifta ner i båt längs med Klarälven. Vi har en sträcka på cirka 3 kilometer som vi får jaga. Under tiden vi driftar så spanar vi givetvis i första hand efter bävrarna men även efter platser de kan tänka sig uppehålla så att vi vet var vi ska spana lite extra mycket kommande drift. När vi har driftat ner till områdets gräns så kommer vi att köra uppströms för motor och påbörja en ny drift. Och nu när vi börjar här så Oliver han har ju aldrig skjutit bäver så att det är givet att han ska få börja med bössan. Att jaga från motordrivet fortskaffningsmedel är förbjudet enligt lag. Dock är motorbåt undantaget från detta under förutsättning att jakten ej påbörjas från efter att 1 minut får flutet sedan man slagit av motorn. Därför är det viktigt att tänka på att man plundrar bössa i både magasin och patronläge under den fasen när man använder motorn för att transportera sig. Som i detta fallet när vi kör uppströms efter en avklarad drift. Sen är det okej igen att ladda efter att motorn har varit avslagen 1 minut och påbörja jakten. Även om vi lägger vårt huvudfokus ute i själva älven så är det också väldigt intressant att testa lite av biflödena. Just här har vi ett tillflöde som vi vet att det har synts bävrar och vi hittade färska bävergnag vid strandkanten. Så att vi måste ju checka av den lite försiktigt. Så fort vi kom ut på älven igen så såg vi en bäver som var på väg upp mot biflödet. Tyvärr låg vinden helt fel och bävern gjorde som är så typiskt för bävrar. De dyker mot snabbt plast.
Många gånger hinner man inte dra så mycket luft då, utan det är vanligt att de kommer upp igen till ytan efter en halv minut eller så. I detta fallet så antingen fick han mer luft med sig eller så lurar han oss totalt för att vi såg inte den bävern flera gånger. Så att vi får spåna vidare. Andra jaktdagens morgon mötte oss med ihållande regn. Vi spanade i flera timmar och trötta och frusna så höll vi på att tappa lite i koncentration när vi helt plötsligt fick en chans på en bäver. Känns bra. Då vi inte vet om det är träff i bävern sitter Oliver beredd att kunna ta ett snabbt skott för att avfånga bävern. Normalt sett får vi inte transportera ett laddat vapen i båten under färd med motor, men här går det inte att ro mot strömmen så att syftet med en snabb avfångning måste stå över det kravet. Vi kan konstatera att skottet har tagit något högt när vi tittar på filmen efteråt. Ja, vi har inte riktigt varit så framgångsrika den första passen som vi hade hoppats på. Så vi är ute här nu och räkar lite bävergnag och var vi kan ha bävrarna. Och här har vi hittat då ett tydligt tecken på en bäver som har varit framme och tagit lite, det är asp här i älvkanten. Det är jäkla effektiva djur. Så vi fortsätter vidare längs älven och sen vi kan hitta mer spår efter dem. Ja, detta är väl, jag vet inte hur pass färsk kan vi utgå från detta är. Ja, det är svårt att säga, men Det är inte jättefärskt. nej, inte jättefärskt, men det är inte många, det är inte många dagar heller. nej, för han är ju fortfarande grön och fin. Och här är mycket sådana grejer. Ja.
Ja, mystiken tätnar. Jag har hittat lite mer bävergnag. Nu är ju inte dessa, de är inte pinnfärska här. De är ju från i år, men det är inte riktigt den färska som vi vill ha inför kvällens sittning här. Men det är tydligt att vi är de på spåret. Det är rätt imponerande byggen. Ja. Vilka byggingenjörer. Hämtar de dynga från marken nu eller? Ja, det lerar ju på botten. Ja. Det är rätt stora pinnar och hit oss. Är detta vad man kallar en bäverdamm? Ja, just det. Kan man säga någonting om var efter hyddan? Är det nedströms och uppströms dammen? Uppströms? Ja, uppströms. Vi ser ju hyddan och är ju 40-50 meter upp här. Ja, det är på knycken där. Vi ska gå dit och titta sen när vi ser fortsätter på den där liten stund till. För det är två stora aspar som man håller på med där uppe. Vi har kommit fram lite längre fram här i dammen nu. De har dämt upp så hyddan är på andra sidan här nu. Den var ungefär hälften ligger väl över vatten och under vatten. Känns ju inte så jättegammalt. Nej. Kan det vara vecka? Ja, max. Max. Skulle jag tro. Ja, för det är fortfarande riktigt. Det är fortfarande fuktigt. Det luktar ju mycket. Ja, det luktar ju väldigt mycket asp här. Men det här tror jag har varit utsatt förut sen. Ja. Där har du gammalt som håller på att svalla över nu. Just det. Här också lite bättre. Jag är till ännu längre fram här. Men den smakar nog inte så bra den. Nej. Den var törr den. Ja. Bävern är närbesläktad med ekorren och finns i två underarter, amerikansk bäver och europeisk bäver. I Sverige utrotades bävern 1871 och återinfördes från stammar i Norge 1922 och den europeiska arten vi har. Bävern bygger normalt sett dammar och bor i hyddor i dammen. Men i stora älvar som Klarälven så bygger de även bo i hålor i strandbanken och oftast är ingången under vatten. Bävern lever av vattenväxter, örter och blad och fäller träd för att få material till sina hyddor och till sin damm. Och genom att dämma så kommer man också åt växter längre upp ifrån vattendraget. Som i Klarälven dämmer man inte, utan här bildar man istället stigar och går upp längre in i så att säga skogen för att söka sin föda. Detta är en väldigt fin kväll och egentligen är vi ute lite tidigare än vad man behöver. Men vi vill titta av ordentligt och bland annat kolla det här tillflödet som vi hade räkat tidigare under dagen. Innan vi kör upp och tar en drift under den perioden som vi bedömer är allra bäst, det vill säga timmen innan mörkret lägger sig.
ingen luft kvar nu i den. Så den kommer snart upp igen. Om inte han har ett väldigt dåligt huvud. Träffade han? Jag är lite säker. Det kan ha varit aningen högt. Tredje gången helt. Jag skulle precis trycka. Helvete. En fantastisk kväll på Klarälven är till ända. Och Diana har inte varit med oss fullt ut och bävrarna har inte velat gå på land. Och då vinden snurrar och bävrarna får vittring av oss och dyker, tvingar oss till att ta skott i vattnet. Och en simmande bäver är inget lätt mål i en älv där man får ta hänsyn till att båten driftar åt ett håll, bävern simmar åt ett annat och dessutom så guppar det lite i sidled. Ska man då försöka träffa en snusdosa som ligger ner, då är det inga lätta skott. Vi kan ju se här på filmerna att det är ruskigt nära. Jag har varit ute och jagat nu i 2 dagar här, skjutit på 2 olika bävrar. Båda var på rätt sidled, men vi har skjutit in bössan på ett par centimeter högst på 100 meter, så vi ska kolla här med lite och ta och se hur vi får korrigerat vid nästa skott. Då vi filmar har vi möjligheten att analysera skotten i efterhand och vi vet ju att det ligger ruskigt nära. Men det är alltid bra att bygga upp lite självförtroende och dubbelkolla bössan ändå. Vi vet att kulbanan gör gällande att det ska ta ungefär mitt i på 25 meter och på 130 meter. Och det känns alltid skönt att få en bekräftelse på att det gör så. Och så satt då. Nu var det ett par timmars snabb sömn som gäller innan väckarklockan ringer upp oss till vår sista jaktmorgon på Klarälven för denna resa. Vi kan bara hoppas att turen är med oss mer imorgon bitti.
Knappt har jag hunnit slita sömngrusen och ögonen på Oliver med mitt tillrop om bäver. Och vi faktiskt ser en bäver. Nu får vi hoppas att jaktgudarna står oss bi. Ja. Dökan. Vår strategi är nu att följa bävern och försöka hålla oss rätt i vind till han går upp på land så att vi kan få ett enklare skott än de vi tvingas ta i vattnet. Jag ser inte. Jag kan inte se. Där. Då bävern kom upp till ytan igen ganska snabbt kunde vi konstatera att det var ett bomskott. Och hoppas vi att han ger oss en chans till. Ja, det är den. Det är lökten. Nej, eller? Ja. Där ser man ja. Ska jag avvakta eller skjuta? Nu tog du. Den är då. Jag har fått din första bäver. Fy fan vad gött. Grattis ska det vara. Grattis. Tack så mycket. Fjärde gången helt blir det den här. Fy fan. Lägga på den där bössan eller vad? Sticka ner handen och ta den i skärten. Fan, det kändes som att det aldrig skulle gå. Fan, jag trodde jag hade bommat först när jag flaskade så mycket. Det var väl troligtvis att sprattla. Lite grann. Var ska jag ta en slant? Jävlar, jag gick ju på en grund.
ta ni svansen där. Åh shit. Nu blir jag tass. Åh herregud. Han var ett dyngre. Ja, nu får du ta i. Oj! Han är ju så jäkla hal. Du, den där var stor den. Det är så hal, jag tappar den. Hjälp mig att lyfta. Oj! Fy. Ja, det är väl sån närryckning. Det var kallt, fy fan. Ja, säger de Oliver. Ja, det var ju... Måste vara ett av de nervösaste skotten jag har tagit på mycket länge. Det går inte att beskriva hur mycket man fokuserar där. Men det går ju resultat, så att det är skönt. Kyligt. Det är frostgrader. Det ligger väl på 1-2 minus. Fryser här på relingen. Och jag har glömt vantar i bilen. Vänd upp båten lite. Jag ser inte riktigt när den där kan vara ställd neråt eller? Jag ser han. Ja, jag ser. Det är för styvt skott. Vi följer han. Svimmar där borta. Gick han upp på land? Ja, han är på land nu. Var? Var? Jag ser han igen i vattnet. Nej, han är i vattnet. Han simmar under den yttersta grenen. Jag ser inte han nu från att simmat inåt. Han är någonstans inne i riset. Ja, jag ser.
Tack. Grattis. Är det nu man säger det går bra nu? Ja. Flytet har vänt. Ja, exakt. Sätter den där är ingen kula i loppet. Jag låter Oliver stå för de svåra skotten så tar jag de lätta. Ja. Alla bisse! Något mindre än den Oliver fick, va? Ja. Men fortfarande en vuxen bäver i alla fall. Nej, det var riktigt roligt. Så ja. Under frågan om när vi åkte förbi och såg ingenting. Nej. Och sen stängde vi av och så gled vi och så höll vi på att prata lite och så där är han Ja. på land. Han måste ju ha suttit längre upp i gräset. Och så var på väg ner. Ja. Och jag tror inte han var störd av oss. Han bara liksom gjorde vad han brukar göra. Ja. För att han var ju inne och... Jag såg aldrig om han var uppe helt på land först. Men han var i alla fall bak. Jo, han satt 1 eller 2 meter upp på land. Ja. Men jag tänkte när han simmade första 40-50 meterna. Om han var uppe helt eller han bara var inne vid kanten. Nej, jag tror han var uppe helt. För jag såg jämt när han liksom rörde sig och gled ner. Ja. Så jag tror han var uppe. När ser man hur snabbt det kan vända. Ja. Nöter man i dagar. Visst, vi har ju sett bäver haft chanser, men det är en perfekt morgon. Mm. Och nu när Oliver fick chansen och sen hann vi bara köra upp som en gång och så fick jag chansen och nu är det Olivers tur igen så kör vi på en liten stund. Mm. Ja, vi har direkt efter att vi hade bärgat pappas bäver här så ser vi en till som sitter upp på land och solar sig eller gör vad han rummet så, men han gick i vattnet och har simmat nedström så alltså vi försöker ro i kapp honom och se vad vi kan hitta på. Den simmar snett in mot land istället. Nu var han in mot strandkanten. Nej, det gungar för mycket. Nu är han i vattnet igen. Han är på väg upp på land igen tror jag. Jag slutar att ro nu så att jag styr. Ja, nu var han upp på land. Bara håll stilla. Ska jag skjuta? Ska jag skjuta? Ska jag skjuta? Ja, där var han. Såg väl ut att gå bra det. Grattis igen då. Tack igen då. Ja fan, det tyckte jag vi förtjänade. Ja. Och vi jagade sen genom hela elden. Ja.
ska fasen. Åh. Åh fan. Oj! Nej, men där. Så här. Ja. Det var inte helt fel. Nej, den blev lite varm också. Ja. Hur långt har vi jagat han egentligen? Vi har nog jagat han i 2,5 kilometer nästan. Ja, måste vi gjort. Men vi började jaga på andra sidan i korset älven. Ja, nu är det riktigt skönt väder. Nu är det... Ja. Ja, då sitter vi här efter en avslutad jakt. Det får man väl säga var lyckligt, eller vad säger du Butte? Ja, och det gick bra till slut. Ja. Och vi har ju jagat här nu i Klarälven i, ja detta är andra dagen eller så, och det har varit lite utmanande de första dagarna. Ja, det har varit väldigt utmanande. Vi har haft inte jättemånga chanser. De chanserna som vi har fått har varit svåra skott. Båten gungar, ett långt håll, bävern simmar, allting. Liten måltavla, bara huvudet. Och det har inte gett så några chanser på bäver som går på land heller. Nej, det är första dag vi har haft det. Ja. Vad säger du, en sån morgon vi har haft idag, det är ju just en drömmorgon, det är det ju. Men, Ja, men är det normal aktivitet på bävarna som vi tycker idag eller? det skulle jag nog tro att det är ganska normalt. Ja. Det är det, men att det är ju just det att träffa rätt i väder och vind och allting. Ja. För det som slog mig när jag jagat bäver tidigare är att det har ju varit den första halvtimmen i ljusningen. Sen har jag ofta fått höra att det inte är lönt. Men här skulle jag vilja säga att tvärtom, här har vi varit ute i 1,5-2 timmar innan vi har sett första bävern. Mm. Är det normalt eller är det bara lite idag tror du? Eller? Nej, det är nog ganska normalt här i alla fall. Ja. Så, för jag tror ju att de är i skogen och äter och gnager. Ja. Och så kommer de ner när de liksom ska dra sig mot hydda igen. Ja, just precis. Jag vet att du jagar i skogssjön här också. Ser du några stora skillnader mellan hur bävarna uppträder så att säga i skogskärnorna och här nere i älven? Nej, det är ungefär detsamma. Det enda är väl att i skogssjöar där är det mycket enklare för en... Ja, där kan de ju inte simma 2,5 kilometer. Nej, för det sista fick vi jaga en ganska bra bit. Ja. Ja. Så att vi ska flå de här och din stora vägde 25 kilo nästan. Ja. Och sen hade vi den andra lite drygt 20 och sen fick jag ju stå för ynglet i flocken då, 19 knappt. Så men det var jättekul och de har ju jättefina skinn och Martin har lovat att han ska hjälpa oss ta hand om köttet också så att jag har aldrig ätit bäver så vi ska testa det också. Mm. Så vi får ge oss lag med att flå helt enkelt. Nu står vi här med våra 3 bävrar och jag skulle vilja testa att flå min egen bäver och tänkte att du skulle få visa mig lite om jag gör. Japp. Så jag sätter väl igång. Yes. Vi kör ett snitt uppifrån tänderna här. Ja. Så går vi ner ganska rakt ner emellan hjälpungarna. Man kan känna dem om man känner lite så här. Ja. Så det kan du känna på din här så inte du skär i den sen. Så man kommer emellan där. Där.
Precis, du känner på sidan där är det 2. Ja, precis. Vi kan väl börja med det snittet där i alla fall till att börja med. Ja, här har vi ju de bävergällorna här då som sitter. Man kan göra lite sprit på. Jag och Botte vi spelade i Olsäter Beavers så det är våran dryck där på lagfesterna. Botte brukar säga att det smakar i asfalt i 14 dagar efteråt. Och jag tycker det är ganska gött, ja. Om man nu vill göra sån här bävergäll, Martin, hur gör man då med den här körteln? Ja, du kan ju ta 75 ren sprit då, och så lägg in en sån köttel. Så får du stå och dra. Jag kommer inte ihåg vad länge det är nu, men det är ju... Jag kommer inte ihåg, men det är även 2-3 veckor tror jag. Med sånt där. Och sen så får du silet då. Och så kan du ta ifrån det blandade där så kan du hälla i ren sprit då. Så det blir extrakt då. Det är dumt att dricka koncentratet då. Det går att vara bra det med, men det blir ganska bra smak på det ändå. Jag har kommit ner till första benet här. Hur ska vi göra nu? Vi flår runt benen då, så vi gör aldrig något snitt upp så. Ja. Utan du kan ju flå in den lite här så du kommer ganska nära. Gnosis. Så du kommer ganska nära kanten här nere på benen du ser. Ja. Vid foten där. Då gör man bara ett snitt så. Så kan man antingen sticka in där då, eller också från den här sidan ut. Så du får liksom ett hål här. Så typ, så ser man. Ja. Så bara försöker man få runt lite här. Så du får en öppning. Så tar vi sågen, så sågar vi av benen här. Så. Då har vi öppningen där, så bara drar man ut så. Så är det bra om man kan vara 2 här så man kan spänna upp lite så här. Så vill du jämt hålla i den benbiten där som hänger ut, bara hålla upp den så. Okay. Så här. Så. Jag försöker inte skära det här. Så. Så blir det. Perfekt. Och då blir det bara 4 hål där för att benen har suttit helt enkelt. Jajamän. Det är ett rätt rejält skinn. Ja, det är stort. Kanon. Detta var en film som tidigare varit utgiven på DVD. Vi har bestämt att vi ska släppa alla våra tidigare filmer här på YouTube. Och gillar du denna så hoppas jag att du även gillar de andra. Här kommer du se några miniatyrer som leder dig direkt till några av de andra filmerna vi redan har släppt.